LR77 Libratum är en nischad men väldigt intressant modell och en variant av LR77-serien. Häng med så ska jag berätta mer. LR77 Libratum, det är en variant av LR77 som inte har lika många tillval men som är en väldigt attraktiv modell. LR77 Libratum, den har två Ethernet-portar och den har två stycken SIM-kort som standard. Det som den inte har, som LR77 V2 har, den har ingen USB-port, den har ingen IO-port. Men för den som behöver två Ethernet-portar och gärna har dubbla SIM-kort så är Libratum en perfekt modell. Det här kan vara till exempel för dig som vill ansluta två stycken olika Ethernet-utrustningar. Det kan vara för dig som vill till exempel pröva på vår modern bonding där man sätter ihop flera routrar för att få ett snabbare routernät. Libratum finns att beställa med wifi och den finns även tillgänglig i aluminiumkapsling. Brukar du jobba med LR77 V2 annars? Titta gärna på Libratum, det är en intressant men nischad modell. Den har till exempel stöd för övervakningsprogramvara, tunnelprotokoll med mera, det vill säga allt som en Conell-router har. Läs gärna mer på vår hemsida eller hör av dig till oss så berättar vi mera. Tack för att du lyssnade!